Jag fick reda på att idag så har de ju fått smeknamn av kollegorna, det är Kling och Klang. Kjell-Åke och Sture, förlåt, kommer alltså börja lägga, och det kommer gå ut i de här högtalarna här, så att successivt så kan man nog be i alla fall er som står precis vid högtalarna att ni kommer nog, det är bra att flytta sig lite där va, för sen senare i stycket så kommer det bli väldigt, väldigt, väldigt starkt då va. För då kommer ju Tommy Larsson och Per Ekblad att komma upp här, och tillsammans med mig så ska vi spela ihop, alla vi fem. Vad tyckte ni om det här nu då? Fantastiskt. Ja, det var fantastiskt. Att man kan skapa musik och sånt här. Ja. En rolig kombination. Ja, en rolig idé överhuvudtaget. Hade jag vetat det på 70-talet så hade vi varit något helt annorlunda nu. Tjena, tjena. Vad heter du? Jag heter David Hansson. Hej David. Mm. Du hade sett Stenstedt-konsert precis här. Jajamän. Ja, vad tyckte du om det? Jag tyckte det var grymt. Det funkar jättebra faktiskt. Framförallt när de... Alltså de freebasar ju bara, men det blir ju en rytm i det också. Nej, det var jättebra. Mm. Vad fick du komma hit? Att jag känner Lars. Väldigt väl faktiskt. Brukar dricka öl med honom. Jag har jobbat med honom flera gånger tidigare också. Sådär. Vad kul. Tack. Ja. Hej. Hej, Sven Rånen heter jag. Jag är kulturskribent också. Ja, vad tyckte du om det här då? Jag tyckte det var en skitkul grej. Just för att samtidsmusik är så mycket... inlåsta saker. Och sen det här när man tar vardagsljud, vardagsmiljö där människor kan relatera till någonting. Och så blev det väldigt snyggt. Jag tycker det är musikaliskt jätteläckert. Så där kraftigt och överraskande. Så lite diskret och dåligt. Ja, det gillar jag. Roligt. Mm. Tack.